Va, vad gör jag här? Ja, det låg och sov i Berzelii park. Alltså, varför är det här Nordkorea, eller? Elvira bor hos mig tills du har ordnat upp allt. Vadå, det är ju din perfekta flickvän som... Jag försöker vara en bra förebild. Det kanske du också... Ja, men jag är en bra förebild. Syra, kom igen. Du följer med mig och åker skidor. Men allvarligt, nej. Du är den folk som kör upp helt sinnessjuka, va? Mamma. Hej. Vi ska åka till Sälen på sportlovet. Men då kommer vi vara där samtidigt. Jaha. Nej, men jag ska åka. Vasaloppet. Det är ju superlångt. Mm. 9 kilometer. Ja, jag hjälper dig om du lovar att inte ge upp. Ah! Ah! Ja, hur upplever du åkningen då? Åh, chef alltså. Nöjd dig aldrig. Backa inte ur. När de svåra ögonblicken kommer, glöm inte att det är nu du skriver din historia. Vad bäst är man vinner då? Eller kvinna. Det är jättelångt och jag tror inte mamma kommer i mål överhuvudtaget. Men livet är inte bara en rak väg. Det är uppförsbackar och nedförsbackar. Precis som Vasaloppet kan tänka mig.